Sådär, jag ska lösa ekvationen. Jag börjar med att addera 12 på båda sidor. Så får jag 5x är lika med 23 adderat med 12. Det blir 35. Och sedan delar jag med 5 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 35 genom 5 är 7.